Den brittiska fotbollen är i sorg efter att beskedet har kommit att den 18 ungdomslandslagsspelaren Zoe Tynan har gått bort. Tynan inledde sin karriär i Liverpool för att sen spela i både Everton och Manchester City. Hon har också representerat Englands U19-landslag. Det var på onsdagen beskedet kom att Tynan hastigt avlidit och på sociala medier vi flera av hennes tidigare klubbar ut sina kondoleanser till talangens familj och vänner. Också den svenska landslagsspelaren Kosovare Aslani som spelade ihop med Tainan under en tid i Manchester City har uttryckt sin sorg på Twitter.